Okej, då börjar med ansiktet, huvudet av vad man säger. Men jag har uppsatt hår i en tofs. Jag har dessa örhängena, de är så här kors, men jag vet inte riktigt vart de är från. Men de har typ så här diamanter på sig. Sedan så först använde jag en roll-on concealer från Garnier. Och den använde jag under ögonen. Sedan så använde jag denna concealern för att täcka finnarna. Men jag vet inte vart den är från eftersom jag sitter för filminspelningen. Sedan så använde jag detta Fit Me-pudret. Och jag har det nummer 120. Sen använder jag denna svarta ögonskuggan på ytterkanten av ögat. Men det är inte kvar nu. Sedan använder jag denna Define a Lash från Maybelline New York. Och den är sjukt bra mascara och jag bara älskar den. Så den borde ni faktiskt köpa tycker jag. Och så här ser borsten ut på den och den separerar så sjukt bra. Ja, så här ser mitt smink ut förutom ögonskuggan som har gått bort. Jag har detta svarta linnet, men jag vet inte vad det är ifrån. Så ja, jag har ett svart linne helt enkelt. Sedan så har jag den här skjortan och den är från Lovely Wholesale. Och den har lite såhär puff sleeves som det kallas. Men ja, den var uppkavlad och enkel. Sedan så hade jag dessa jeans och jag vet inte vart de är ifrån, men bara enkla gråa jeans. Och sedan så hade jag dessa gulvitrandiga strumpor som är från Kappahl. Kanske inte riktigt så roligt, men. Det var den här look after dig, så hoppas att ni är nöjda, så hörs vi. Hejdå! Just don't close your eyes and you'll break it.